Välkomna till söndagens första adventsgudstjänst i Roslagens katedral. I våran fina kyrka från 1200-talet. Än en gång välkomna. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Kära vänner, med glädje väntar vi på vår frälsares ankomst. Han som lyser upp våra hjärtan och fördriver syndens mörker. Dagens text är tagen ur Sakaja kapitel 9, verserna 9-10. Ropa ut din glädje, dotter Sion. Jubla, dotter Jerusalem. Se, din konung kommer till dig. Rättfärdig är han, segra honom given. I ringhet kommer han ridande på en åsna, på en ung åsnehingst. Jag ska förinta alla stridsvagnar i Efraim, alla hästar i Jerusalem. Krigets vapen ska förintas. Han ska förkunna fred för folken, och hans välde ska nå från hav till hav, från floden till världens ände. Så lyder texten idag. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. När Jesus och hans lärjungar närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget,
skickade Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme, så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led hit dem. Om någon säger något ska ni svara: Herren behöver dem, men han ska strax skicka tillbaka dem. Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas: säg till dotter Sion, se din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna och på ett föl, ett lastdjursföl. Lärjungarna gick bort och gjorde så som Jesus hade sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på dem, och han satt upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde dem på vägen. Och folket, både det som gick före och det som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son, välsignad är han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Det finns olika sätt att ta sig fram. Nu ska man undvika att åka tåg eller buss, men att rida på en åsna går kanske bra. Det är mycket att ta sig fram idag. Inte bara så att det är folk som rör sig på gatorna, ropar Hosianna, leve Jesus. Det handlar om han som kom, han som de hade väntat på och han som kommer nu också. Första advent 2020, som inte är som något annat år. Men Jesus kom och Jesus kommer. Jesus kom i Jerusalem. Staden som är centrum för så mycket tro. Centrum för så många frågor om fred och ofrid. Centrum för konflikter och mänskligt förfall. Dit kom han, Jesus. Till gator som han gick på. Som man kan gå på idag också. För det var en riktig människa som kom. Som föddes av mamma Maria. Och kom till en familj som kom till så många människor. Kom till sjuka och ensamma. Kom och såg också de som förut inte hade brytt sig. Kom och lät dem förstå att Gud älskar dem. Att det finns en mening för dem. Att de behövs. Det var väl de som stod där nu. En del av dem som stod där på gatan och ropar. När han nu till sist kom till Jerusalem. För att göra vad allting handlar om. Inte för att bli hyllad eller hurrad. Inte för att ta sig fram. Utan för att komma upp på korset. Bära den här världen på sig själv. Bära alla de man har mött. Och bära oss. Bära oss som hör om det här idag. Bära det som är vår oro. Men också det som är våra hemligheter. Och vår skuld. Det är därför vi kan säga: Jesus kommer. Jesus kommer. Det som hände då, det spränger liksom igenom här.
Jesus är presens. Han kommer nu, första advent 2020. Kommer till sin kyrka och kommer till den här världen. Det är ju därför vi lyssnar om det här. Vi behöver att han kommer in i våra liv. Behöver att han lever här och talar med oss. Det kanske är därför som första advent är så omtyckt i vårt land. Kanske därför vi älskar att sjunga "Bered en väg för Herren". Att vi en gång varje år får bereda väg i oss för han som kommer. Och som vill komma. Komma när vi inte kan möta upp honom som vi brukar. När vi inte kan fira honom nu som vi har gjort i alla år. Komma till en pandemidrabbad värld som behöver hans hjälp. Här är många frågor om fred och ofrid. Här är konflikter och mänskligt förfall. Inte bara där utanför, utan in i mig också. In i mig. Men det är just då som han kommer. Och Jesus bär allt, för han har redan burit det. Han bär världens nöd och min skuld. Därför får vi låta hans ord bereda väg i oss. Därför får vi lyssna och ta emot så att han kan komma. Första advent 2020. Det är som inget annat år. Men välsignad vare han som kommer i Herrens namn. Låt oss be. Gud, du som skapar himmel och jord, vi tackar dig för allt som lever på jorden. Lär oss att bevara din skapelse och forma en värld med omsorg och ansvar. Gud, du som älskar alla människor, vi tackar dig för fred och frihet. Vi ber dig om kraft att försvara alla svaga och göra vårt samhälle öppet och rättvist. Vi ber för alla som drabbats av coronapandemin, för alla sjuka och döende, för dem som arbetar inom vården. Gud, du som bor i våra hjärtan, vi tackar dig för glädje och livsmod. Vi ber om hjälp att följa vår kallelse och kraft att leva i tro. Vi ber för vårt land, för konungen och hans familj, för riksdag och regering. Gud, du som ger din kyrka liv, vi tackar dig för dem som har gått före oss. Vi ber om förmåga att se din vilja och mod att leva efter den. I Jesu namn. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket,
din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.